inte med dig, för nu kommer ju Johan Nyberg här. Upp igen! En applåd! Tack. Hur man kan kommentera engagerade personer. Yes, och nu ska jag inte ens se mig på var du kommer ifrån, för det var så svårt. Nej, det är väldigt svårt. Jag kommer från konversionista, om vi håller på med konverteringsoptimering. Och som ni vet så, de senaste åren så har det varit väldigt mycket fokus på SEO, SEM, driva trafik, köpa trafik. Men det blir dyrare och dyrare och fler inser att vi kanske ska flytta fokus lite. Vad händer när de kommer in i vår produkt eller till vår webbplats? Och där har man ganska mycket att hämta kommersiellt. Och det är billigt jämfört med, Google gick ut häromdagen och sa att de skulle höja AdWords-priserna ännu mer. Så att, det är liksom en väg som inte riktigt funkar längre. Vi konversionister har funnits i 5 år. Vi har hunnit med ungefär 400 AB-tester. Det kan ni googla sen efteråt. Man testar olika versioner mot varandra. Vi är 17 anställda och jag blev inspirerad av Spoon här, därför att jag kommer från business to business branschen innan och hållit på med inbound marketing. Och vi försöker leva som vi lär. Vi kör en konferens om året som heter Conversion Jam. Det var en medveten strategi från min chef John Ekman. Han började med det. Han var i San Francisco på en stor konverteringskonferens och såg att det här kommer att bli stort i Sverige. Så jag måste knipa det här. Jag måste knipa thought leadershipet kring det här och bli det främsta företaget i Sverige som håller på med det här. Och då var att ha en konferens en gång om året var självklart. Och vi kör även en utbildning, conversion manager utbildning. Vi kör 2 gånger om året med 20 deltagare ungefär. Och vi försöker vara transparenta, så vi försöker inte ha någon svart låda där vi håller på med något hemligt och inte visa kunden vad vi gör, utan vi är helt transparenta, visar kunden. Vi utbildar gärna kunden. Vi ser gärna att kunden anställer konverteringskunnig personal. Att de växer ifrån oss. Det är inget problem, för det kommer alltid nya kunder som behöver hjälp med det här. Det är nytt i Sverige. Handuppräckning. Hur många här håller på med AB-testning eller konverteringsoptimering idag? Det var inte så många. Nej, jag misstänkte det. Och det jag ska prata om idag är ju faktiskt det som dessutom händer efter att vi har konverterat. Alltså konvertering. Nu, alltså ni får avbryta mig så här, om jag slänger ur med ord. Men konvertering handlar, alltså, det är ju inte att konvertera till islam. Liksom, utan det är att göra en besökare till en kund. Okej? Men vad händer efter konverteringen? Det som vi brukar kalla för onboarding eller user activation. Hur får vi kunderna engagerade med vår produkt? Och onboarding eller waterboarding är frågan. Och hur får vi dem att stanna kvar? Alltså retention. Och till sist, om de nu churnar, som vi säger i min bransch, alltså att de slutar använda produkten, hur får vi dem att komma tillbaka? Reactivation. Jag har en bakgrund, som jag sa, inom B2B. Jag har varit webbutvecklare i 14 år. Det här är min LinkedIn-profil, så ni kan googla mig så kan ni läsa allt om mig där. Så jag hoppar över den sliden. Ja, som jag sa, det har varit fokus på att driva trafiken. Men det funkar inte längre. Vi måste göra någonting annat. Vad ska vi göra? Det här är en ganska obehaglig bild från ett verktyg som heter Mixpanel. Och den visar, där har vi ställt 2 stycken händelser, eller event som vi säger, mot varandra. Vi har ställt ett sign-up-event, alltså när folk blir kunder, mot login-eventet. Alltså när de fortsätter att logga in i vår produkt och komma tillbaka. Och då ser vi att om ni, de här olika då, datumen här, det är olika kohorter som vi kallar det för. Så vi ser att första veckan så är det 2391 som har signat upp i produkten. Och efter en dag så är det drygt 17% som fortsätter att logga in. Och så här ser det ut överallt. Och det är ingen som pratar om det här. Alla pratar om trafik, driva trafik, få in nya kunder, men churn. Ingen pratar om det. Och när man visar det här för kunder så blir det liksom, de bara står och gapar. Så vad gör vi åt det här då? För att det är jättevanligt. Man går in, man signar upp för någonting, man kommer in. Vi har ungefär 2 minuter på oss
att förklara för användaren vad allting går ut på och vad vinsten är för dem. Och fattar de inte på en gång, då går de därifrån och kommer aldrig tillbaks. Jag kommer att dra på rätt snabbt nu, men kom tillbaks efteråt, för jag har ganska begränsat med tid. Så är det något ni inte förstår, så kom tillbaks och fråga. Och vad händer då? Jo, vi får en massa zombies. Vi får alltså en användarbas med levande döda. De sitter bara där, men de gör ingenting. Men som ni vet så går det att återuppväcka de döda till livet igen. För vi har ju faktiskt deras kontaktuppgifter, eller hur? Men jag kommer till det sen. Så hur bekämpar vi zombies? Eller rättare sagt, finns det ett vaccin mot att användarna blir zombies? Finns det någonting vi kan göra innan? Alltså, allting handlar ju om att få folk beroende av vår produkt, eller hur? Hitta det här beroendeframkallande, vad det nu är för någonting. Och det fina är att vi behöver inte uppfinna hjulet igen. Det finns recept där ute. Läs den här boken, den är fantastisk. Och för att inte få zombies så måste vi syssla med onboarding och retention. Onboarding, jag ska fatta what's in it for me. Hur aktiverar vi användarna? Hur får vi dem att stanna kvar, komma tillbaka? För vi är obönhörligt illojala. Fattar vi inte på en gång what's in it for me? Vi måste börja spela den här radiokanalen, WWIFM. What's in it for me? För fattar jag inte på en gång vad det här ger mig, då sticker jag därifrån på en gång. Sen kom den här killen och gästbloggade på Kissmetrics. Justin Mars, författaren till boken Traction. Han skrev en bloggpost den 25 augusti som vi fick äran att översätta och lägga ut på vår egen blogg. Och den här var en ögonöppnare för mig. För att den teorin som han lanserade är att det gäller att hitta den perfekta användarresan. Och vad är den perfekta användarresan? Ja, men om vi tar till exempel Spotify som exempel, så har inne i Spotify så har du olika funktioner. Du kan bara klicka på en låt, lyssna på en låt. Men de har en massa andra features också, eller hur? Du kan använda en radiofunktion, du kan använda browse-funktionen, du kan skapa en playlist och så vidare och så vidare. Och vad vi är ute efter, det är att hitta den här sweet spoten som Spoon var inne på, va? Hitta den här sweet spoten användare som upptäcker alla de här funktionerna. Och vad händer då? Jo, vi älskar det, eller hur? Vi älskar det. Hur har jag kunnat vara utan det här tidigare? Och det är den gruppen som vi vill försöka få att växa, eller hur? Men det handlar inte bara om det, utan vi kommer att ha features inne i vårt produkt som är skitbra. Men vi kommer att ha features som är askassa också, eller hur? Så, och då, här vill jag bara säga en sak, att vi håller på med någonting annat som heter effektkartläggning. Och det ska ni göra innan ni bygger en digital produkt. Då ska ni göra en effektkarta där ni mappar era användare och deras användarbehov. För om ni börjar bygga en digital produkt som inte mappar mot era primära målgruppers användarbehov, precis som Spoon var inne på, då är ni körda, då är ni rökta, eller hur? Sen har ni effektmålen som är era mål, det ni vill få dem att göra. Men om ni inte har den här basen i botten, den är caterad för användarbehoven, då är det kört. Så. Och det första vi gör, det är att få analytics insights, alltså få insikter. Och då handlar det om att börja mäta de här olika sakerna inne i våra appar eller på vår webbsajt eller vad det nu är för någonting. Och jag vill säga att det handlar inte bara om digitala appar, det är inte det jag pratar om. Det kan lika gärna vara ett hotellbokningssystem där du kan filtrera din sökning till exempel, eller hur? Då har vi inte ens konverterat dem. Då är vi liksom innan fanden. Så det kan handla om att testa sådana features också. Och så att först måste vi ha data, så vi börjar mappa de här eventen. Så då börjar vi fira events inne i vår app eller på vår webbplats som kopplar de här eventen till användarna, eller hur? Och då får vi segment, då får vi använda segment. Och då kan vi se vilka segment som använder de här olika featurena och hur mycket pengar vi tjänar på den här gruppen. Så då kan vi med hjälp av data se om features är lönsamma eller inte. Okej? Okay? Sen kommer mina två andra tips, och det är drip emails, drip marketing som vi pratar om. Alltså onboarda användare med hjälp av email. Och det andra är in-app activation som jag kommer gå in på. Och e-mail först och främst. Varför är det fantastiskt? Så här gör du.
Till att börja med, alla användare. Alla har en inbox. Du blir top of mind. Du har en närvaro i användarens inbox hela tiden. Så fort de ser ditt mejl, de behöver inte ens läsa dem, ser bara ditt företagsnamn. Så bara, ah, just det, det var de. Jag är Ving, ja, just det. Men då ska jag boka nästa semesterresa. Så att först ska du välja ett e-postverktyg som uppfyller alla krav som du har. Du ska använda en responsiv HTML-mall. Och du ska ladda ner den från Zurb som har en gratis mall som heter Ink. Det finns ingen anledning att uppfinna hjulet igen. Den är helt gratis, jag är inte sponsrad av dem. Det är bara att gå ut och hämta. Det andra är att vi gjorde en tuff utvärdering av olika e-mailsystem för en kundsräkning. Och då hade vi en checklista med massor med grejer som det här skulle uppfylla. Och vinnaren blev Vero. Det var den som jag kom fram till var bäst. Men ni måste göra er utvärdering själv. Ni kan ha en kravlista som ser helt annorlunda ut. Och vi är inte sponsrade av er. Så, jag har sagt det också. Här är en liten lista. Nej. Nu ska vi se. Här är en liten lista av några grejer som jag tycker att e-mailverktyg ska klara. Den ska ha en VisuVig-editor. Ni ska inte behöva koda HTML. Ni ska kunna AB-testa olika kampanjer mot varandra. Ni ska kunna sätta upp events, så ni ska kunna spåra ett specifikt e-mail om det uppfyller ett konverteringsmål som ni har med just det e-mailet. Så ni ska kunna mäta effekten av varje mail som ni skickar ut med det här verktyget. Här är en liten case study som är en grej, en drip marketing kampanj som jag gjorde för Magin. Magin är en sån här som streamar TV. De har på webben, de har i Android och iPhone och Samsung och TV-apparater och så vidare. Det är en onboarding-kampanj som varje e-mail introducerar en ny feature i Magin. Och vi försökte göra det lättuggat, lite text, mycket bilder och så vidare. Så det ska vara lätt och responsivt att kunna sitta i telefonen och så vidare. Sen, vad ni vill göra är att ni vill, nu är jag inne på onboardingen igen. Jag sa att ni hade massa olika features här. Och då handlar det mycket om UX, eller hur? Det handlar mycket om användarupplevelse, att få folk att fatta vad de ska göra. Och vad ni vill göra då, det är att ni vill AB-testa er webbplats eller er app. Och se hur knuffar jag folk åt rätt riktning. Och en viktig grej här, säger jag bara när ni börjar med det här, det är att koppla ihop ert AB-testverktyg med Google Analytics. För varför det? Jo, för att ni får dubbelmätning, vilket ger en sanity check. Ni kan kolla att ni får in samma data i testverktyget som i Google Analytics. Variation som man säger, varje utmanare i det här testet. Man sätter upp olika variationer som får tävla mot varandra. De skickas in som en custom dimension i Analytics och då blir det roligt för att då kan vi plötsligt börja slicea och dicea datan in i Analytics på ett helt annat sätt än vad vi kan göra i testverktygen. Testverktygen är bra på att testa, men de är inte bra för Analytics. Så vi vill skicka in datan dit. Och vi kan slicea och dicea. Okej. Google Analytics är all ära, men Analytics är jättebra på att mäta sessioner, page visits, hur många besökare vi hade och så vidare och så vidare. Vilka sidor som är populära. Men de kretsar inte kring events. Så när vi vill börja mäta events, vad folk faktiskt gör, ner på individnivå, då finns det andra verktyg som till exempel Mixpanel och Kissmetrics. Och en uppstickare som heter Heap som jag kommer till. Mixpanel och Kissmetrics går bra att integrera med Analytics. Heap har, de har ingen sån integration tyvärr. Och det vi är ute efter är LT, vadå? Customer Lifetime Value. Okej, det är jätteenkelt, jag lovar. Alltså, vad är Customer Lifetime Value? Jo, det är dina kunders genomsnittliga livstid i månader multiplicerat med vad de genererar i snitt per månad. Det ger dig hur mycket du tjänar på en kund i genomsnitt. Och varför är det här viktigt? Jo, för räknar jag ut det här, då vet jag hur mycket jag kan spendera i marknadsföring på att få in en ny kund. Det här är superviktigt. Är det något ni ska ta med er härifrån så är det LTV. Och som jag pratade om, Heap, ny uppstickare. Varför är Heap intressant? Jo, nu blir det lite tekniskt. Men Mixpanel och Kissmetrics, när vi ska mäta ett event inne på vår webbplats eller i vår app, då måste vi in med lite kod och säga när de klickar på den här knappen, då firar det här eventet. Heap spelar in allt.
Jag fattar inte hur de gör. Jag fattar inte hur de kan spara all den här datan. Men från att du installerar Heap så börjar de spela in allt som användarna gör inne i din app. Och då kan du retroaktivt sen gå tillbaka och säga, ja, men jag vill spåra den här knapptryckningen 3 månader tillbaks. Du kan gå tillbaks ända sedan du installerade Heap. Jag har inte hunnit testa det för en kundsräkning än, men jag är jättesugen på att göra det. Men herregud, hur många program måste jag lära mig? Det här är helt, du bara öser ur massa program och hit och dit. Ja, det är ju det som är det jobbiga. Om jag ska säga så här, om det är 3 grejer ni behöver lära er, så är det ett AB-testverktyg, Google Analytics och ett e-postverktyg. Then you set. Och är det så att ni inte har tid med det här eller känner att ni inte hinner med, så det är därför vi finns här. Vi är konsulter, vi är bra på det här. Och vi utbildar gärna också på företaget. Vi har inget problem med att lära upp folk och vi är helt transparenta med vad vi gör. Och så en sista grej, och det är ett exempel på en fantastisk onboarding. Det finns en sajt som heter useronboarding.com som ni ska gå och kolla. Och den är skapad av Samuel Julick från Portland. Och de gör en massa teardowns, som de kallar det för, av digitala produkter. Och de går igenom hur olika onboardar sina användare. Och en av de bästa teardownsen som jag sett på den är av en produkt som heter Slack. Och Slack är en någon slags team communication-produkt. Det är typ en chatt i botten. Och det bästa är att när man kommer in så får man se, istället för att man får den här, vill du ta vår guidade tur om hur vår fantastiska app funkar, som man får i ansiktet och klickar bort på en gång, så kör de en massa hotspots istället. Så det ligger små beacons och blinkar svagt på olika ställen. Och då kan jag klicka på dem när jag känner för att göra det. Inte för att jag får upp någon blaffa i ansiktet. Så den tycker jag är väldigt snygg. Men det här ser vi exempel på när jag får upp mina modaler. Och sen kommer en jäkligt fin grej, och det är att det är en chatt i botten på den här produkten. Och då använder de produkten själv för att omborda användarna. Så då kommer det upp en Slackbot och börjar prata med mig när jag är inne i produkten. Och då kan vi den börjar fråga saker om vem jag är. Så då kan vi ta reda på en massa saker om användaren som vi inte vill stoppa in i ett formulär i ett sign-up-flöde. I sign-up-flöde vill vi ha e-mail, password, that's it. Liksom. Vi vill bara få dem förbi det steget så fort som möjligt, eller hur? Då tar de reda på det här istället. Så då börjar de ställa frågor och berätta saker och håller på. Så det är också otroligt snyggt. Ja, enough said. Som man skriver, I review this in detail, but what's the point? Slack's already won. We can all go home and wish we were Slack. Okej, sista grejen. Om folk ändå sticker iväg, vad gör man då? Jag fick det här mejlet från Netflix för ett tag sedan. Jag hade slutat använda Netflix. Jag hittade ingenting att titta på. Men de hade ju tagit reda på att jag hade följt den här serien The Killing. Jag hade sett alla 3 säsonger. Det är en skitbra serie, by the way. Gå och se den. Och nu hade säsong 4 kommit ut. Det är klart jag signar upp. Så jag är Netflix-användare idag fortfarande. Fast nu börjar jag tröttna igen. Jag hittar inte så mycket. Men poängen är i alla fall relevans. De hade spårat att jag hade kollat på den här jäkla serien. Och så skickar de det här mejlet. Det är ju så relevant som det kan bli. Det är klart att jag går på det. Okej, sammanfattning. Börja spåra dina användares beteende inne i din digitala produkt. Om Google Analytics inte räcker, titta på andra verktyg som Mixpanel, Kissmetrics eller Heap. Om ni inte har tid, ta in en konsult. Och börja använda e-mail för user onboarding. Läs Justin Mares bloggpost. Do it. Och naila just er tjänst Perfect User Journey. Och börja fundera på hur ni ska onboarda era användare inne i produkten. Börja AB-testa er UX. Hur styr vi användarna mot det vi vill att de ska göra? Och till sist, glöm inte bort reactivation. Återuppväck zombies. Yes, tack för mig.